Hej, jag heter Jonna. Vilken hårfärg gillar du bäst? Hej Molly, jag heter Alea. Jag undrar vad din favoritfärg är. Hej, jag heter Tilde. Jag undrar, vad är det bästa med att vara tillsammans med Danny? Hej Molly, jag heter Felicia och jag är 20 år. Och jag har hört att du har haft en del problem med ditt självförtroende genom åren. Hur gör du för att peppa dig själv till att få bättre självförtroende? Och lycka till på lördag, du är grym och bäst. Ska rösta hur många gånger som helst. Hej Molly, jag undrar om du har haft någon sexuell relation med en kvinna någon gång? Eller en romantisk relation kanske? Hej, jag heter Stina. Jag undrar vilken är din favoritfärg? Hej, det är Selma, jag tycker om dig. Vilket är ditt favoritanstig? Kan du visa? Hej Molly, har du någon svensk favoritartist? Hej Molly, jag undrar hur gammal du var när du började musiken. Hej. Vi heter Vilma och Alicia. Och våra fråga till dig är: vad är det pinsammaste som har hänt dig? Hej, jag heter Celine. Jag har en fråga till dig Molly. Vilken är din favoritlåt? Hej Molly, jag undrar vilken är din favoritdricka? Hej, jag heter Greta och det här är min fråga. Har du några turstrumpor? Hej, jag heter Selma och jag undrar om du kan gå upp i brygga och kan du visa det? Jag heter Tia och jag undrar hur du började sjunga. Hej, jag heter Elias. Molly, är du fortfarande tillsammans med Danny? Hej, vilken är din favoritmat? Hur gammal är du? Jag heter Anton. Hej, jag heter Nora. Vilket är din favoritdjur? Hej Molly, jag heter Ebba. Jag undrar vilken låt du är mest stolt över att du har sjungit. Hej då. Hej, jag heter Elin. Hej, jag heter Emilia. Vi undrar vad det pinsammaste du har gjort där. Hej, jag heter August. Och min fråga är: var du duktig i skolan? Tja då! Hej, jag heter Lovis och jag undrar, har du några dolda talanger? Hej då! Hej, Elin. Hej, jag heter Josefin. Jag heter Melina. Och vi undrar hur du blev känd. Lycka till i Gävle! Hej då! Jag heter Alma. Jag har en fråga till dig. Är du pirrig innan du går på scen? Om du känner dig pirrig, ta det lite lugnt då. Då blir det bättre. Jag heter Elin. Vad din första låt? Hej, jag heter Celine och jag... hur länge har du varit artist? Hej, jag heter Evelina. Och jag heter Alice. Och vi undrar hur du alltid kan se så fin ut. Även när du inte är fixad. Och lycka till på lördag. Hej, jag heter Lisa. Är du nervös innan du ska sjunga? Lycka till på lördag. Hej, jag heter Elin. Och jag undrar hur det är att vara kändis. Hej då. Hej, jag heter Alice. Jag undrar hur vad din första kärlek var. Hej då. Hej Molly, Carla heter jag. Jag undrar vilken händelse som har gjort att du varit extra stolt över dig själv. Och då inte musikrelaterat utan en händelse ur livet. Hej, jag heter Saga och jag undrar ifall du kan stå på huvudet. Och jag tycker du gör jättebra musik. Och ja, hej då. Hej, jag heter Darius och vilken är din favoritfärg? Hej Molly. Jag heter Stina. Vad är ditt bästa tips till en som har typ 1-diabetes? Hej, jag heter Harald. Vad är din favoriträtt? Hej Molly! Mitt namn är Lena och jag undrar om du har lackerat någon bil någon gång? Jag heter Lisa. Och jag heter Annis. Och vi har frågan, hur många år är du? Hej Molly, jag heter Susanna och jag undrar, vem av Erik och Danny är bäst i sängen? Tack! Jag heter Julia och jag undrar vad ditt favoritdjur är.